Hej allihopa och välkomna till kanalen. Nu kommer jag säga något som de flesta kommer att missuppfatta. Men early extension är positivt. Okej, så att den här termen flödar ute på YouTube och det pratas om early extension vänster och höger som att det är djävulen sig självt. Men early extension är faktiskt någonting som är bra för er. Och då är det som så att varför finns det tusentals videos på YouTube som säger bota er early extension, det är jättedåligt. Varför står jag och säger att det är någonting positivt? Notera att jag säger inte att det är bra, men jag säger att det är positivt. Försök klura på den gåtan och skriv i kommentaren vad skillnaden kan vara. Medan jag förklarar vad early extension faktiskt är. Så att om jag gör en golfsving och så svingar jag upp. Och så istället för att rotera mina höfter så rör jag mina höfter fram mot bollen. Så kallar man det early extension. För att extension i en riktigt bra golfsving ska ske mot målet här borta. Så vi faktiskt har bröstkorgen bakom våra höfter. Det är en bra extension. Men varför är då early extension bra? Jo, för det är en svinglösning. Det är inte ett svingproblem. Varför folk gör early extension är helt enkelt för att träffa bollen. 99% av alla som har early extension i sin sving är i sin nersving ovanför plan. Om jag är ovanför plan och fortsätter och roterar för att sen extendera så kommer jag helt enkelt att missa bollen. Jag kommer visa några här och visa hur det här faktiskt kan se ut. Så jag lägger bollen här skapligt mitt emellan fötterna. Här, bra uppställning, allting är schysst. Och sen härifrån då kommer jag då svinga lite brant och sen fortsätta och rotera. Så ska vi se hur det ser ut. Ja, blev ju sådär faktiskt. En riktig jäkla topp. Katastrofgolfslag. Brant som attan, slog ner på bollen massor, men jag når inte till bollen. Vi provar det en gång till. Lyckades jag träffa bollen betydligt bättre. Men det är inget roligt slag. Så att där har jag då vad som händer om jag är extremt brant och inte gör early extension. Nu kanske vi inte pratar om att de flesta golfare är extremt branta. Utan det kanske handlar om lite smågrejer här och var. Men om jag nu är samma person och så har jag då den nersvingen och så gör jag den rörelsen genom träffen. Så ska vi se här vad som händer. Lyckades jag slå bollen nästintill helt spikrakt. Fick iväg bollen ganska långt kändes det som. 129 meter carry, 139 med lite rull. Svingspåret var nu helt neutralt. Dock så kanske jag inte slog ner på bollen så mycket som jag bör göra. Men jag lyckades då med ett brant svingplan ändå svinga klubban något inifrån ut. Vi visar det en gång till. Brant. Och så löser jag det med hjälp av early extension som då är världens största bov. Vi ser här igen. Kan vi se 136 i carry. Bra bollträff. Men om vi tittar på den här rackaren finns det massor med svingproblem här. En av de stora är då att tån slår ner i marken väldigt, väldigt mycket. Men vi ska passa på att jämföra de här. Ska vi se här. En ljusblå är då alltså den som jag slog utan early extension. Och den mörkblå är med early extension. Vilken skulle ni välja att ta? Någonting som går kort och lågt
eller något som går relativt långt, högt och rakt? Jag tror jag skulle ta det andra alternativet. Och tittar vi här på svingspår och så vidare, så ska vi då se att svingade klubban samma hastighet, hade mycket bättre bollträff med rörlig extension. Svingade då klubban 0,4 grader inifrån och lite ner på bollen, medan utan rörlig extension så svingade jag jättemycket utifrån och väldigt brant ner på bollen. Så att här har vi då en svinglösning. Men varför finns det då 1000 videos om att early extension är djävulen själv? Jo, för att early extension har en egentligen stor negativ biverkan. Och det är att det här klubbhuvudet roterar väldigt mycket genom träffen. Så det blir väldigt svårt att tajma. Så att även om det hjälper med bollträff, svingspår, rakhet så kommer ni att vara väldigt okonsekventa. Men om vi kommer tillbaks här till varför vi har early extension, så handlar det om att vårt svingplan var för brant. För att om jag härifrån fortsätter att rotera, så kommer jag slå ner i marken alldeles för sent. Då kan jag flytta bollen längre fram, men då kommer mitt svingspår vara ännu mer vänster. Så då kommer jag slicea bollen ännu mer. Så att lösningen här är att vi faktiskt hamnar på plan eller strax under plan. För att om jag hamnar under plan här och så roterar jag så hårt jag bara kan, då kommer jag fram till bollen. För att om jag hamnar under plan och gör sen early extension, då kommer jag duffa utan dess like. Jag kommer slå ner här någonstans i mattan. Så att om jag kommer under plan, då måste jag rotera och då få jättefina vinklar in i bollträff. Så att där kan vi ju då ha en tredje spelare som då kommer flakt men ändå svingar utifrån och in med hjälp av rotation. Ska se om jag kan illustrera det. Någonting i den stilen. En golfare som kanske är bättre på det här än någon annan i världen, även om han är lite formsvacka för tillfället, så är det Viktor Hovland. Som ni ser här, lite utifrån och in, relativt brant ner på bollen. Skulle vi ta det i slow motion skulle vi se att jag var på plan här, eller kanske till och med strax under. Vi tar en till sån, och då har vi då ingen early extension på den heller. Det är inte så jag tycker om att svinga. För jag tycker om att slå bollen rakt eller kanske lite drå i kulan. Men där ser vi ju då att jag kan vara flack och rotera så att jag kommer utifrån det man vill göra. Eller bara vara på plan över lag. Om vi tar en sån rackare, då kommer jag ner här och så kan jag då extendera mot målet. Och då kan vi då se ut någonting i den här stilen. Och då slå en hög och fin drå med en jättefin finish på svingen. Så att kom ihåg att early extension är någonting positivt. Behöver inte vara bra, men det är positivt. För att är det så att vi inte har någon extension, då kommer vi att slå brant ner på bollen och komma jättesvårt att slå med en driver. Men är det så att vi har extension mot bollen, så kommer klubban att rotera väldigt mycket genom träffen, vilket gör dig till en sporadisk golfare. Men vill ni bota early extension, så måste ni lära er att flacka ur klubban här för att kunna rotera kroppen. Det här är även varför 98% av golfare inte är tillräckligt öppna i träffen. Och det är på grund av svingplan. Så kom ihåg att svingplan, sjukt viktigt. Hamnar vi ovanför plan så måste vi reagera på det. Early extension är ett faktum.
Om vi hamnar under plan så måste vi reagera på det också. Rotation är ett faktum. Så tänk inte på Pearl Extension som någonting negativt. Utan kom ihåg att det kan vara en lösning. Så försök lösa botten på problemet istället. Så att det här är ett jätteviktigt koncept. Missuppfattat av många. Och det finns massor med bra videos på det här. Men kom bara ihåg att Pearl Extension behöver inte vara negativt. Med det säger jag tack för den här videon. Gilla, kommentera och prenumerera gärna på kanalen. Det hjälper mig jättemycket att nå ut till fler golfare. Och med det säger jag tack för idag. Hej då!